Många av sångerna i juletid handlar om förundran. Vi som var med här under några höstveckor under planeten Jorden, Gaia, som hängde här, kroken är kvar där uppe, mötte många förundrade människor, och vi förundrades över alla dessa förundrade människor. Så mycket förvåning och så mycket tappade hakor och så stora ögon och så många tankar om livet och hur fantastiskt det är att få överhuvudtaget få vara med. Att vi får leva här på den här fantastiska planeten. Jag tror att förundran är nödvändig för mänskligt liv. Utan förundran, utan nyfikenhet på vad som finns runt hörnet eller imorgon eller nästa vecka, så faller livet ihop som en förutsägbar grå massa av tid. Med förundran så finns det spännande saker att upptäcka alldeles runt hörnet. Inte visste jag att livet var så fantastiskt. Att det fanns så mycket spännande att förundras över. Så nära mig. Alldeles intill. En som förundrades, eller några som förundrades, hörde du om i evangeliet, julnattens evangelium. Herdarna häpnade över vad de fick höra och se. Jesu mamma Maria måste ju också ha häpnat där i stallet. Tänk dig att sitta där, utmattad efter din första förlossning, kyssa din lilla pojk på pannan och undra, men vad ska det bli av den här lille? Vad kommer han att få gå igenom? Hur kommer hans liv att bli? Precis som jag kan tänka mig att de flesta som har fött barn gör och tänker när man sitter där. Gudstjänstens tempus är alltid presens. Det är det som pågår precis just nu. Vi firar jul, vi drar fram ur historien som jag nämnde tidigare. Det som en gång hände, så att det nästan händer igen. Vi sjöng inte Stilla natt här, oss har blivit en frälsare född, utan oss är en frälsare född. Och på psalm efter psalm texter kommer du att märka det här, att gudstjänstens tempus är presens. Hans födelse var lika verklig som din och min födelse. Men när kyrkan firar jul så är det som om denna födelse alltså sker igen i djupet av mitt eget liv. Den sker i natt, här i julnatten. Hans liv är inte långt borta, långt bort i historien eller långt borta i Mellanöstern, utan det är här och nu, när han kommer till oss. Och det kan ske genom en bön eller en sång som vi hör körgruppen sjunga här, några ord. Men framförallt genom bröd och vin. Det är nu det händer. Inte kunde Maria då veta att den där lille pojkens historia skulle förändra hela världen. Och där är historikerna överens. Oavsett deras tro och livsåskådning så säger även den mest förhärdade icke-kristne historikern att jo, men den där mannens liv har påverkat mänskligheten mer än någon annan. Inte kunde du veta detta, Maria? Att den där lille pojken i famnen också är hela skapelsens herre. Att runt omkring honom kommer döva att höra, blinda att se, lama få tillbaka sin kraft i benen och stumma börja tala. Kunde du ana det, Maria? Och att du, när du kysste din lille pojk godnatt, den där första julnatten, så kysste du Guds ansikte. Mary, did you know?